Sojan är det finalen och enmansleje tja kvinnon och badminton och är av skrånne. Och i hessar finalen är det en familjefyrtöga som åker sutja tog ut här till på assistan där Ranva Djurus Karlsson och Brynild Karlsson och hittast. Ranva är första några gånger och har vunnit flera mästarehajt i Oysunen. Äckna åldersbakom, hvis man kan säga det här, men en omgang tog vunnit förra mästarehajt och i vuxna manna deltade dem. Brynild har varit sutja färgnar i finalen, men har än inte mäckna att vunnit henne. Till er boar Stinnar i badminton och här är boar av landslinjen och här var Lothic och i Ojalaiken. Känna för det ära, jag bara väl och här var stora respekt eller viring för det ära som badmintonspelare. Hörstamare och i disknån är Goron Jakobsen och till att häka ser av stien är Hakon Djurhus Tanrette. Gör så väl. Ja, så är det första badmintondisken i det här som ska... Avgrejast. Och till att se förresten dysten här finns ju Magnus Gård som är vid Alinon i sommar som vann guld. Magnus, kvart hände det om vi ser finalen här till bara Susanna Karlsson spela? Du, jag har alltid är en pura öppen dyster. Jag är absolut andra favoriter i sin dysten. Tack hon boar vinna. Är också vi att det är omedelbart spännande. Tar som spelar Lucas där är Noxnick. Vill säga Brindel det kanske att han som är starkare och spelar sin mer kraftfullt. Och Randova har kanske en liten film och nu att vara han som är att sin det kvickare. Vi ses på sax spelar men annars så Lucas där Nick. Just nu är det alltså färdig gång till på en det är ju inte kan säga helt och att Ranva är första gången och hinner nu januari. Hej, där är de från andra Ranva, så är det helt enkelt att det är en kan säga, men nu känner jag Ranva nog så gott och hon är alltså en fighter som vill näka och hon är det är helt otroligt att hon bara är första gången. Jag tror faktiskt inte att det är mest gärna märket med helst. Talutjas Öljan Häck, vi kunde kanske säga, för en gång han skilt här på att den som är närmaste mynten är alltså Brynild Karlsson och långsväxt mynten just nu är Ranva Karlsson. Det är vant till att det som det sitter att här boar alltså det är ejkända att här boar systrarna att det här har Ölja gott klivspel alltså det är då Ölja väl att det slår harskt och orskar väl att klira. Men nekv, jeg var vant til å være nekvst i, og jeg snedde disten. Hvorfor skulle du kanskje forklare til å klire? Ja, så tar jeg lenge bolten her etter av baglinjen. Altså fra baglinjen til baglinjen til det som man kaller en klir. Og så var det spørningen om Ranva som kanskje er et vetkvikker kan droppe. Altså hvis jeg stod bolten fra baglinjen og bant i rommet. Regler jag jämt till att börja vid Brynund här vår Lutland Firmon för 4-3. Slär här balten. Så han stod han balt i rum här. Hon spelar Ölja väl, Brynund spelar väl och... Så känner man inte här Brynund. Ja. Hon har spalt väl, Eisen Jöken Atlas och Kappingenier och Brynund har spalt väl i alla veter. Hon vann Grand Prix Kappingenier, vet du. Spalte sera gott eisen ja ochalaiknum Brynild. Ja faktiskt spalte Thomas like ja kvinnun saman við Sigrun Smith og ta heyr augan tutning ta fer hon gott til distum mot Grönland. Ta var faktisk ein augan dist. Hasa balt var ute. Ja. Randva hevur gott langt at sløva nú og pressar Brynild her í backhandna. Det var fänga av Brynild. Ja. Han var kjörtlande. Kjörtlande klara på det här. Nej, och så smashar hon.
Vi har nästa bollen den här. Ser det gott. Skjuter ut. Ja, det tecknas jag minst. Det ser ut till att som man är kontrollant att det här för att fylltas upp efter. Och det är vant i värld atlantiskt. Jag vant i bäge och kanske tror jag sett våra helt högt. Och det är för omgång då jag vill ha det är för omgång då jag vill ha stora moner av stin och torg. Det är mitt bo på gången. Och här är alltså inte som i bordtennis bästa fem men bästa av trim och setton. Ja, man spelar upp i 21 det som heter running score, alltså alla boltar tälja, man ska inte vinna server och så som man skulle förr. Brinnelt framvis en Lutland fyrmål för vi under stegen. Ja. Vattendon som slär harskt Brinnelt, jag känner vi henne spelade, hon slär harskt. Hon har en avsa Johan nu, vill du säga. Det skulle bli en spel väl, kan du. Vyska som hon har större att du. Ranva Karlsson som i finalen, eller inte kom i finalen i fjör, men gav hit någon finalist, någon Bori Paulsen, Skarsman Gang i halvfinalen. Ja. Ja, ja. Och ta var hon ännu yngre, så... Ett år yngre, så... Jag var alltså Sigrun Smith som vann förra mästerskapet. Hon kom till 20 vid i finalen i år. Allra helst är Per så. Ja, Per Ongeniv. Och stor favorit. Ja, Per Helder Ongeniv. Det här var, vi tog i finalen i fjol var stor mån. Det var omgående ordentligt trust. Jag kan ju gott jag blir nu. Yeah. Jag ser ut till att hon har en taktik som är att trösta bollen ner flatt. Det är så ganska kul. Vet du Arjen, det är att man spelar till, alltså halt till backlinjen. Vi såg att tvärstryker där, men det har vi spalt. Att det är strykna. Ja, hinle, ena linjen är bara till tvåmanslag, serverna i tvåmanslag. Och hinnar på är, alltså innan, här är det så att han innar. Och den ytra i tvåmanslag. Brynhild ska serva för vi i tvåmanslagen. Det här var lov att täcka här en paus här där det kommer till ett vid ötlands ett om vi ska vilja torska sig här eller räcka sig av vatten eller också. Men så har vi en stort loppe här. Ranva. Det blir en ordentlig duell där, Atur. Aj, missar vi färdar för det? Ja. Hon röjner Atur att klirra och att lägga klirran i bakhållssyn. Tessar utlavera taktiken som Ranva. Det är bara hessa på att känna honom annars och mäta det gott. Så hessen distrin, han lydjust nekon öron distrin som det har spalt. Jag känner att det var inte så innan jag kunde göra det. Det här har jag boar. Det här var flesta batten att spela. Är man vajkar i bakhållssyn när man är i förhållssyn. Man ser det helt inte slå bakhåll när jag ser det. Det här röjner alltid att färre i brotäckan förhåll. Nedspelet jag rannar verkar är inte osäkert. Hon lägger nedbollarna också högt. Och här är han inne i den här batten. Månen är mycket av den. Ja. Och det är månen. Ja, ja. Det ser inte ut till... Det kan vara att man spart om vi rattar. Det är fylltjast. Det är väldigt omgående i nästa tid av månen. 13-1 lån ut till Brynhild. Hassan var ute i dammaren. Okej. Okay. Sannastan är ut som han var... Att det är en Eva-bolter. Jag tar inte att säga näka utan vi kan sådja den här, men här som vi är öljan är vi om man går ut i linnet. Det har inte att säga. Han men A13, ja, vi har inte sen skriftat skutsan Jokon till det så. 13-13. Ja. Tar man så kämmer och tar är den ex som tar ju på. Att det var flott dropp.